Chiều tối thì nếu trẻ Vlog, hur känns det? Det känns bra att han går ut och tar en smoke nu. Vart då? Där. Ja. Såhär, mjukt och god. Men det är skriv. Katt, oh my god. Så, den hade en leksak eller en mos, jag är inte säker. Något hade den i munnen, någonting rött. Det var antagligen en boll, jag tror det var en boll. Thank you.
någon som är... Ja. Yes. Smackers.